Ja, då var det dags för X-Weathercast. Vår toppnyhet idag, ovanligt väder. Vi går direkt över till Livy som rapporterar på plats. Livy, direkt från platsen. Jag står här i en storm på 70 km/h. Jag vet inte hur länge det här kommer fortsätta eller hur länge det håller på. Men på till experterna säger att det här beror på inte på tyfoner. Vi har alltså inte fått några rapporter om tyfoner. Vi vet inte hur länge det bor. Ska vi bara kalla det här för onormalt väder? Onormalt väder är allt jag kan kalla det. Det här var allt för mig. Tack för mig, det är jag som är Lilly. Ja, det var verkligen en rejäl storm det där, eller hur?